Välkomna till Kökets middag. Idag som ni vet är det Nobeldagen och i stadshuset står en kock nu som är nervös vet jag inte men väldigt laddad. För han ska laga Nobelmiddagen och det är en stor ära. Jag har fått göra det 2 gånger och jag hoppas han sätter det här liksom. Det är så otroligt härligt att få visa världen vad svensk gastronomi står för. Jag däremot här, jag ska laga mat för er. Jag ska gå ner på en liten enklare nivå, men det ska bli absolut lika gott. Jag ska laga korvstroganoff, någonting jag lagar hemma supermycket som jag älskar. Jag ska försöka pimpa upp det lite då, det är ändå Nobeldagen så det kommer bli lite pepparrot och dill. Och istället för ris kommer jag koka lite bulgur med lite rödlök, så att ja, nu kör vi. I vanliga fall så brukar jag faktiskt ha ris till korvstrågan, för det måste jag erkänna. Men jag tänkte att det var kul att göra någonting annat här och jag gillar faktiskt bulgur. Så att jag kommer nog fräsa olivolja, stora lökbitar här. Det är ganska härligt. Gå i med bulgur, svätta lite grann. I med vatten, på med locket och koka här till bulgur är klar. Då har vi mjuk lök, vi har perfekt kokt bulgur. Och det kommer bli ganska gott det här tror jag faktiskt. Så att, spännande, testa något nytt. Ja, korvstroganoff är ju någonting som har varit med en hela livet och jag älskar det, barnen älskar det. Och varför jag älskar just korvstroganoff så mycket, det är nog bara för att jag älskar falukorv. Alltså nästan ännu godare med stekt falukorv om jag ska vara ärlig. Men det här är ju helt fantastiskt också. Och så får man såsen, det blir lite tomat och ja, men det är gott att blanda med riset. Man bara får sleva i sig. Jag gillar ju så här sleva moffa mat. Ja, jag kommer ju börja bryna korven i smör så den får fin färg. Det är ju väldigt viktigt så den blir riktigt god. Sen kommer jag gå ner med lite hackad lök och tomatpuré. Ja, nu grädden i och mjölken. Det är det jag har. Man kan bara grädda i, men jag tycker det blir lite för fett. Man kan ha creme fraiche i, absolut det går. Men jag gillar lite mjölk i också, för att då kan man koka ihop det ett tag. Man får ut lite smaker och tomatpurén redigt lite grann också. Så man behöver inte göra någonting mer, utan nu ser man ju redan direkt där i pannan att ge det här bara någon minut liksom, så blir det perfekt konsistens. Det får inte bli för kletet eller kladdet eller för hopkokt kan man säga. Det måste vara perfekt. Smaka av det här med dijonsenap, saltpeppar. Ja, sen är maten klar. Konsistensen är perfekt. Och det smakar ljuvligt. Otroligt viktigt att steka korven så man får färg. Steka med löken, man får den där sötman från löken. Man får det där umamin. Riktigt, riktigt bra. Nu kan man servera den här precis som den är. Finns det barn eller vuxna också för den delen som vill ha det så här, servera så. Men jag tycker att det kan vara otroligt härligt bara riva ner pepparrot, hacka ner dill precis innan servering. Det ger lite mer, det blir lite vassare. Burgern är klar och vi kommer självklart ha citron till. Det måste man ju ha när man kör pepparrot och dill, eller hur? Korvstroganoff, bulgur, pimpat upp det lite grann med rödlök, vi har pepparrot, vi har dill. Nästan lika gott som Nobelmiddagen får jag hoppas. Receptet på det här hittar ni på köket.se. Ha det bra, hej då!